Hej på er alla glada. Och välkommen tillbaka till Naturliv. Det är så här att jag ska iväg på en 3 dagars tältövernattning med början torsdag. Så jag kommer inte hinna göra någon film och lägga upp på kanalen i helgen. Så jag lägger istället upp efter äventyret till helgen. Och visar er vart jag har varit. Min resa kommer gå ungefär enkel väg 50 mil. Så det är många mil i bil. Och sen ska jag väl eventuellt vandra också, är det tänkt. Så vi syns när jag kommit hem. Ha det bäst så länge. Hejdå!